kände som att det var på pen igen, så att jag vill inte ta det andra sista. Skitsamma, då ska vi hålla den där dragningen då.
när klockan var halv nio torsdag, då hade jag inte börjat. Så parallellt på det där mötet där, så gjorde jag presentationen på papper. Så satt jag lyssnade på mötet och hade ett inlägg med en väldigt liten artikel. Då gjorde jag min presentation på papper i mitt stora A4-block. Och ritade in och liksom började mappa upp det. Sen körde jag whiteboarden där nere, ritade upp en hel whiteboard med det här stöd som jag gjorde. Och drog det där. Och det gick jättebra. Men det är det som är så jävla galet med det här. Det är så jävla mycket och så spretigt på en gång. Så jag vet, jag måste liksom jobba dubbelt med grejer. Sitta på ett möte och göra någonting annat. Annars går det inte. Får du inte skit. Men det är inte då jag som köpte något fel. Men vad innebär det? Det är ju så här att man har ju reinvesteringar för 800 miljoner året. Ja. Och idag, du vet, då finns det ju liksom, det finns ju tunnelanläggningar, det finns broanläggningar för stora trafikplatser, det finns utläggningar till distriktet. Och då har man ju liksom ett, man har ju ett nuläge idag. Sen tar ju vägsystem fram ett önskat läge, ett börläge dit man ska nå statusmässigt. Och då är det ju liksom fylla lagkrav. Liksom, sen är det ju så lagkrav, sen är det liksom Trafikverkets policies och så vidare. Så man får ju prioritera ner det. Så man har en prio liksom. Men det lagstyrda är ju nummer ett naturligtvis. Och då har man ju ett gap. Och det där gapet, det är inte till. Det är ett gap per i funktion och gap per tekniskt område. Och det, idag sitter ju varenda teknisk projektledare. De gör ju sina delar utifrån jävligt dåliga faktaunderlag. Man har inte koll riktigt på nuläget. Man har inte koll riktigt på det önskade läget. Och man har absolut inte koll på gapet mellan de här två statuserna, va? Och det innebär liksom att det är liksom hopsexan per gång. Man har liksom inte en helhetsbild man jobbar. Så man behöver ju plocka ihop det ett reinvesteringsprogram. Och där man tänker till runt, vad är det mest kritiska? Ja, det är liksom till exempel det är tubar. Sen är det broar, sen är det trafikplatser, sen är det utvecklingar. Inom en tunnelanläggning så går de här lagkraven först. Pang, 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 pang. Inom bron så är det här. Pang, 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 pang. Där ska man ha grön på allt. Det är liksom, det är hygienvärde då. Och det där man måste spalta upp det. Och allting går ut sen på liksom, att man får ut som investeringsåtgärder. Som man mappar ut på liksom rullande tid. Det låter ju jätteskoj. Det var det där som jag trodde. Det var så här tacksamhet på halv och det är så sex av pengar utan att veta hur mycket pengar man tror det behövs. Du vet, det görs liksom utifrån att man har folk och man sysselsätter folk. Det där är, det är så det går till idag. Man har lediga resurser att göra.